Julafton har ju varit och nyårsafton, allting sånt där. Allt är ju över nu. Nu är det dags att få bort de här grejerna. Det här håller inte längre. Vi måste få lite ordning och reda igen här. Så nu städar vi bort det här. Den här då? Den ska bort. Den här måste bort. Den här måste bort. Och det här måste bort. Granen undan, plockad för i år igen. Känns alltid lika skönt när det är klart med det här. Nu ser vi fram emot midsommarafton istället. Ja, grejerna här ska upp. Här! Upp på vinden! Det har ju blivit dags att se sanningen i vit ögat här efter jul- och nyårsmaten. Så att det är bara att ställa sig på vågen, tänkte jag säga. Starta gången här då. Ja, det är bara ställa sig på vågen så får vi se vad vi har att jobba med. Tar vi veckoinvägning även efter när vi ändå håller på. Det blir intressant. Your 116,4. Jaha. kilo. Det var inte sådär fruktansvärt illa ändå. Jag har börjat på 120 kilo i vanliga fall. Efter jul och nyår. Ja, men det är bra. Jag ska väl ner en 10 kilo i varje fall. Framåt maj någon gång. Så det är bara... Det är bara att köra på. Så jag vill bara följa upp här, vecka efter vecka. Hoppas ni gör likadant nu som ni som tittar på det. Ut, ja, rör på er, ha ett mål, väger varje vecka och så är det bara att kämpa på med diet och träning. Det blir jäkligt kul där framåt sommaren. Morgonpromenaden på gång. Promenad nu. Och sen styrketräning ikväll, pass nummer 2. Kör 2 gånger om dagen. Rullar vi på så fram till maj. Vi ska se om det blir lite bättre då. Både flås och styrka. Sådär då, då var dagens löppass över. Dags att käka lite grann. Where?
Tack så mycket. Samma, tänkte jag säga. Hej då. Hej då.